Hej på er, Bussborg här. Här står jag i en buss precis som vanligt, men inte vart som helst. Jag står i en MAN-buss som jag brukar, men det är på persontrafikmässan i Göteborg. Det är en mässa, branschmässa, det är buss och taxi och allt sånt där och allt som är runt omkring. Jag hörde av mig till MAN och frågade, ja men vill inte ni skicka mig på persontrafikmässan? För jag tyckte det lät som en rolig grej. Och det tyckte de också. Så här är jag. Så jag går omkring här på mässan nu och filmar massa grejer, intervjuar massa folk. Så får ni se vad det blir av det. Häng med! Mats Wallin, försäljningsingenjör på Svenska Neoplan för MAN-bussar. Vi bestämmer olika utrustning i bussarna, om den ska ha full klima eller om den bara ska ha förarklima, vilket värmesystem, hur stolarna ska sitta, hur många barnvagnsplatser den ska ha och liknande. Skulle du kunna berätta lite om MAN och deras historia? Vad är det för företag? Hur uttalar man det för det första? Ja, väldigt många är vana med att säga MAN-bussar. Och MAN säger vi heller inom koncernen. Det är en förkortning för Motorverk Augsburg-Nürnberg. Och som namnet avslöjar så kommer det då ifrån Tyskland, Augsburg-Nürnberg. Huvudkontoret ligger idag i München med produktionsort i Polen och Turkiet för bussarna. All right, och vad är det för buss vi står vid här framme? Här bakom oss så har vi två ledbussar, en grön och en röd, en till Uppsala och en till Keolis. Modellen heter A23 som indikerar att det är en 18 meters buss, låggolvskonstruktion genomgående i hela fordonet. Låggolvskonstruktion, vad innebär det? Att du har en mittgång genom hela bussen till alla dörrar utan steg. Att de flesta passagerarstolarna är placerade med fötterna på samma golvnivå. Det finns några undantag när stolarna är monterade på hjulhus och liknande. Just nu arbetar vi mycket med att viktoptimera bussarna. Ju lättare bussar vi har, ju snålare går de i trafik. Bussen som vi har idag är en väldigt robust produkt. Den väger väldigt mycket och det är därför man hela tiden vill sänka vikten, för då är det mindre kraft som man behöver för att bussen ska börja rulla, eller mindre kraft som man behöver för att bussen ska bromsa. Hur mycket väger en buss? Stadsbussen som vi har idag väger ungefär eller strax under 1 ton per meter i kördugligt tillstånd. Och det är som sagt väldigt tung buss, och på en 18 meters buss så ligger vi runt 18 ton. Jag som busschaufför får ju ofta väldigt mycket frågor från resenärer som kommer fram och undrar saker. Och vissa frågor är ju mer frekventa än andra. Bland annat, kan du stänga av värmen eller kan du sätta på värmen? Finns det AC i bussen och sådär, undrar de. Och jag själv är lite osäker. Jag vet att jag har ju AC framme hos mig. Jag har ju jättebekvämt i era bussar. Jag har ju till och med alltså värme och kyla i sätena. Ganska trevligt. Men hur är det? Finns det AC i bussarna egentligen? Om det finns AC i bussarna eller inte, faktiskt helt upp till trafikhuvudmannen eller operatören om de vill utrusta bussarna med det. Värme- och kylasystemet arbetar ju tillsammans om du har full AC i bussen. Och då har du ett förinställt värde i passagerardelen, antingen på 20 eller 22 grader. Och då arbetar bussen hela tiden med målet att du ska ha de här 20 eller 22 graderna i passagerardelen. Okej, och sitter det fläktar då någonstans, eller hur funkar det rent praktiskt inne i bussen? Kylan kommer rent praktiskt in genom takkanalen på bussen och går igenom en springa som finns mellan takkanalen och sidofönstren på bussen. Så du har inga individuella luftmunstycken någonstans. Värmen kommer genom elementen som sitter längs med sidan på bussen vid golvnivå, eller värmefläktarna som sitter vid dörrarna.
Men visst är det ganska svårt att få både varmt och kallt i bussen? Jag menar, det är ju ganska stora, långa bussar och mycket luft som ska värmas eller kylas ner. Det är mycket svårt och det räcker inte med att bara få bussen varm eller kall. För att om den står still eller går i trafik utan att öppna dörrarna, då är det jätteenkelt. Men du har hela tiden öppna dörrar, du har värmeväxling, du tömmer bussen på varmluft så fort du öppnar dörrarna när det är kallt ute och den varma luften vill gå ut direkt. Det är därför vi har blås vid dörrarna. Och samma sak händer på sommaren när du ska kyla bussarna. Hela tiden vill den kalla luften åka ut när du öppnar dörrarna. Så det är ett otrolig effekt i klimatsystemet i bussarna. Förra året så fick vi sprillans nya MAN-bussar till Linköpingsdepån. Otroligt fina. Ja, men du vet, de är så tysta och lugna och fina och växlar utan att man märker det och sådär. Och ganska stor skillnad från äldre modeller. Kan du berätta lite om hur ni har arbetat med drivlinan, motor och växellåda för att lyckas med det? För några år sedan så var det ganska mera enkla bussar. Då tog man en motor och så tog man en växellåda och så tog man en drivaxel och så tryckte man in allting i samma buss. Då var det enskilda komponenter. Idag så har vi nyare varianter av växellådor, vi har nyare varianter av motorer och så samarbetar de på ett helt annat sätt med kraftöverföringen för att få en mjukare gång och för att kunna arbeta bekvämare med varandra helt enkelt, så att alla system samarbetar istället för att vara enskilda. På 2-3 år så är det en helt otrolig utveckling som bussarna gör. De här bussarna som vi har här bakom, de är ju 2016 års modell. Jämför vi dem med 2013-2012 när vi knappt hade LED-belysning i bussarna. Det tar aldrig slut med utvecklingen. Det går fortfarande framåt som tåget med alla möjliga punkter och innovationer i alla små skrymslen. MAN presenterade nyligen på mässan i Hannover, den stora IAA-mässan, ett elbussprojekt där man modulärt kommer kunna kombinera batteri och opportunity charging som är då pantografladdning vid N0-platserna. Och då är tanken att man kommer kunna kombinera ett system där man har övernattladdning och också laddning på N0-platserna. Och pantograf är? Pantograf är när det kommer en strömskena ovanifrån och ansluter till bussen ungefär som spårvagnar ser ut. Och målet med det är att man under 10 minuter vid N0-platsen ska kunna ladda batteriet i princip fullt, kanske 95%. All right. Får tacka så mycket då för den här gången. Tack själv. Oh my god, del 1 av 2 äntligen ute. Shit vad tid det tar. Men hoppas ni tyckte det var kul i alla fall och värt väntan. Det kommer del 2 också. Gud vet när. Men och sen ska jag också visa hur det var när jag provkörde Sveriges längsta bussar. Så håll utkik efter det. Sen kommer det bli lite grejer emellan också. Någon mer traditionell vlogg också. Så. Shoutout till Emil och Filip också. För ett tag sedan så hälsade ni. Så, varsågoda. Men nu i alla fall ska jag göra något annat. Ett tag. Slitet som ett djur med det här har jag gjort. Om ni undrar någonting eller har någon fråga, så här, kommentera och gilla och dela vidare klippet så att fler får se. Prenumerera, tryck på prenumerera och glöm inte att trycka på den här lilla klocksymbolen och aktivera aviseringar så att det plingar till när jag släpper en ny video så ni håller koll på det. Sen finns det på Instagram, Twitter, Facebook, allting. Ni har säkert koll på det. Ha det gött hörni, hej då!